Yasin Hai Abdu heter jag och ursprungligen så kom jag från Syrien, men jag har bott här i Sverige nu i cirka 7,5 år sedan, snart 8 år. Rött stall kantat av skog. Yasin, mörkt hår och skägg, svart t-shirt, grå ridbyxor, ryktar försiktigt en gyllene häst i en spilta. I manegen galopperar han, hoppar över hinder. Första gången jag testade rida, jag kommer ihåg det fortfarande som att det har hänt liksom bara igår. För det var en sån härlig känsla. Det var en känsla som man inte kan beskriva. Alltså när man är blind och inte kan, alltså vissa saker kan ju vara svåra, så kände man att man har fått någon frihet som man inte har upplevt innan. Ridningen och inte bara ridningen utan hästarna och hästsporten numera betyder för mig väldigt mycket och är en del av mitt liv. Så att det här är ingen, jag anser inte att det här är någon hobby längre för mig, utan det här är snarare en livsstil. Jag känner att det här betyder väldigt mycket för mig och att stallet här, jag brukar kalla stallet för mitt andra hem. För er som inte har testat ridningen innan eller hästsporten, det kan vara kanske ridning eller andra saker. Just i hästsporten man kan göra så mycket mer än bara ridning. Jag vill verkligen utmuntra er till att bara testa, för att jag tror säkert så fort man har testat så kommer man tycka om det här. Man känner sig fri på ett annat sätt. Man känner liksom en härlig känsla som inte går att beskriva. Du kan kommunicera med dessa djuren på ditt sätt. Dessa djuren, hästarna, de dömer inte oss, utan de accepterar oss som vi är, så att säga. Och det är därför tycker jag att alla borde testa det här. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.